Välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag tror mitt te är kallt. Svåja. Alltså jag tar på mig de här byxorna som jag har på mig nu. De är nytvättade. Men ibland när vi tvättar svart, så när kläderna är färdiga, vi har tagit ut dem mot tvättmaskinen, så är det vita märken på dem. Jag vet inte vad det är, men det är jävligt störigt. Som ni kan se här, här är liksom vita märken. Det går inte att få bort dem. Här också. Jag fick även ta en så här lång tröja för att jag hade något. Här var också någon märke som inte vill gå bort. Och jag har inga andra snygga byxor. Vi ska ut på en liten utflykt. Jag, alltså yes, satan vad det blåser, det är helt sjukt. Hur de hör det? Kan man höra hur alltså vinden viner? Jag har nog bilen med. Men jag ska på en arbetsintervju idag, så vi ska köra dit och sen efter det så ska vi åka och storhandla. Så vi har med oss våra påsar och sånt, så ska vi köra till Lidl och Maxi blir det. Jag ska på intervju i Hyllinge. Och där ligger ju en butik, en mataffär som typ säljer billig mat. Så jag tänkte att vi kanske kunde gå in och kolla. Eller vatten. Så nu har jag varit på intervjun. Så håller vi tummarna på att jag får det här jobbet. Lite svårt för er för att ni får se det här i efterhand. Håll tummen! Nu ska vi på det här Hyllinge Cash. Ska du ha rapsolja? Nej. Hel dunk. 255 kronor. Lite vinäger. Oj. Och jävlar vad stora. Bum. Lite bambu. Och kantareller. Ja, det var ju inga små förpackningar. Lite spaghetti. Ostdipp. Där är sambalolök. Det behöver vi. Den kan vi köpa. Jag är väldigt fascinerad av väldigt stora förpackningar. Seven, not so much. Ska ha lite postongurka. Ja, Sebastian, där är majonnäs. Men nu är det klart. 30 för 115 kronor. Nu ska vi gå in i storkök. Oj, vad mycket majonnäs. 10 kilo majonnäs. Det var inte två. Det var en billig faktiskt. Vi hittade tre grejer. Bikarbonat, sambalolek och kattgodis. Annars så var det inte någonting precis. Alltså det var inte ens billigt där inne. Nej, det var typ samma pris som i vanlig butik. Ja. Det enda var att de hade storpack med frysta grönsaker. Ja, det var billigt. Det var typ 44 som för 2,5 kilo som wokgrönsaker. Ja. Det var det enda. Annars så var det typ samma priser som är alla andra matbutiker. Det var inte värt att köra, alltså, att köra hit och bara för att handla. Hade inte varit värt det. Hade inte vi tittat. Nej. Men om det är så att man är så tova och gillar att titta på stora saker. Jag tycker det är ganska intressant med så här 10 kilo majonnäs. Nu så ska vi köra tillbaka till Helsingborg. Vi ska på Lidl och storhandla. Just. Kolla de har så här vegansk Nutella. Lingonsylt ska vi ha. Kolla här, vegansk ost. Olika pasta. Och något pålägg. Kolla här, så mycket veganska grejer, hela hyllan. Jäklar. Koko. Nu ska vi bara snabbt in här på Maxi. Handlar de typ tre sista grejerna. Nu blir det en liten mathall. Tortilla chips.
avokado, majonnäs, ägg, ättika, lingonsylt, jasminris, i kaffe, potatis, gul lök, i mat, sambal olika som vi köpte på cash-affären och bikarbonater som vi köpte på några cash, 1,6 kilo. Jag använde ju det här när jag städade så jag tänkte att det var en bra deal. Vi köpte även kattgodis där men jag hittar inte det just nu. Diskhandskar, blandfärs, kräddsås, kokosmjölk, mjölk, knäckebröd, kakor, tomater, gurka, nudlar, rödlök, vegansk ost, pizza, bomberfärs, vegansk gyros och grönsaker. Det var allting som vi köpte. Jag ska göra matlådor idag och då blir det nudlar med wokgrönsaker, tofu och kokosmjölk. Sen så ska jag stå och göra matlådor imorgon och då ska jag göra biffar, både vegobiffar och köttbiffar. Och så tänker jag att det får bli lite matlådor men sen ska jag även frysa in så att vi har att ta upp om vi skulle behöva mat någon gång om vi inte har lagat någonting. Jag ska bara ta och fylla på saker som är lite tumma i våra behållare. Som riset exempelvis. Vi har ju massa såna här glasburkar som jag brukar hälla över allting i. Jag ska även fylla på den här med mer ättika. Den här har jag i badrummet. För jag använder ju ättika som sköljmedel. Även den här lilla boken med bakpulver ska jag fylla på. Sa jag bakpulver, jag menar bikarbonat. Jag har två såna här små bokar. Så jag tänkte att jag ska hälla i först. Så ska jag hälla över lite av det här också. Så. Jag kommer inte kunna göra all mat idag för att vi har inte tillräckligt stora grytor, tror jag inte. Alltså det blir ju fortfarande mycket, men inte så mycket som jag tänkt mig att jag ska göra. Så det blir nog bara en sån här. En bok kokosmjölk, halva tofu-blocket, en paket med nudlar och så får det bli några matlådor och sen när det tar slut så får jag göra några matlådor till. Vi har ju den här tofun. Oj. Jag köpte den för 2 veckor sedan typ. Så jag har fortfarande kvar den här så jag tänker att jag tar halva. Jag börjar med att skära upp tofun i små bitar och steker detta i olja. Sen så häller jag på de frysta grönsakerna och steker en liten stund till. Här häller jag i kokosmjölk, jag smaksätter med soja, curry, ingefära och sen så bara jag blandar ihop allt det här och det här blir supergott. Så här har vi mina nudlar. Superenkla att göra. Skulle du äta, Sebbe? Ja, för maten är färdig. Sebbe har ont i sin tand. Men det blir ändå ganska mycket så det blir några matlådor så vi har lunch i några dagar i alla fall. Hoppas det kommer så här mycket. I miss you so much. Jag har faktiskt aldrig sett på riktigt mer än FaceTime och det ska snart gifta. Jag bara tog på mig en liten annan tröja för att jag frös så himla mycket. För att jag tog av mig den här stickade västen som jag hade på mig. Och skjortan jag hade var så himla tunn. Så jag bara suttit och frysit. Nu så tänkte jag faktiskt sätta mig och spela lite Sims. Jag har laddat ner ganska mycket nya custom content. Så jag har ganska mycket nya möbler och sånt här. Och byggegrejer som jag kan använda. Så då blir det lite roligare att faktiskt bygga hus och sånt här. Gud vad det blåser ute. We got time on our side. We're in a state of hope. Jag tänkte att jag kan visa huset som jag håller på. Jag håller på att bygga på det här nu i 3 dagar tror jag. Jag är fortfarande inte klar. Så här ser det ut utanpå. Så här. Det är ett ganska stort hus ändå. Hallen. Alltså han dör inte. Där är ett badrum. Vardagsrummet. Litet kök. Liten läshörna här. Ett litet kontor här. Sen ovanvåningen har jag inte gjort någonting än. Så det är väl där jag ska försöka fortsätta. Jag spelar faktiskt inte Sims så himla länge för att jag tyckte inte det var så kul idag. Så jag satte mig faktiskt och redigerade lite på en vlogg som jag inte har gjort klart än. Alltså det är typ skit här.
Vi köpte ju asmycket lök när vi var handlade. Jag tror det var 2 kilo. Vi köpte ju hela den här påsen. Men det jag tänkte var att jag ska skära upp, hacka upp och sen frysa in. För att jag har faktiskt haft en matlåda i frysen full med lök. Men den har tagit slut nu och det är verkligen ett skitbra tips att göra. Köp asmycket lök när det är till extra pris. Som hela den här påsen tror jag kostade 12 kronor. Men köp då, hacka upp och frys in. För att lök kan ligga i frysen hur länge som helst. Och det är faktiskt väldigt skönt när man väl ska laga mat. Att bara hälla i lite smör eller olja i sin stekpanna. Och sen bara hälla på den frysna löken. Och så behöver man liksom inte stå och hacka och sånt här. Utan allting är redan färdigt och klart. Jag ska kolla på lite Desperate Housewives samtidigt. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know. Jag fyllde faktiskt 2 hela matlådor. Så in i frysen. Vi köpte ju avokado så jag tänkte att jag skulle göra lite guacamole. Äta lite knäckebröd till det. Så jag kommer använda avokado, lite rödlök och lite tomat. Alltså vad är det som händer idag? Klockan är nästan 10. Jag har inte ens duschat eller tagit av mig sminket eller någonting. Jag tror att jag och Sebbe typ ska se på någon film. Och sen så ska jag bara försöka somna. Och innan det ska jag fylla i min bullet journal. Jag har den faktiskt här. Redo att användas. Men vi ses imorgon. God morgon. Klockan är 10:30. Jag ber så mycket om ursäkt att jag alltså typ har noll energi till någonting. Jag vet att det märks massa i mina bloggar. Jag har övervägt att jag skulle ta en paus i att vlogga. För att jag liksom, jag tycker inte vloggarna jag gör blir bra. Jag orkar typ inte redigera dem. För att de är så tråkiga och då har jag ingen motivation till att redigera. Men jag är inne i en dålig period just nu. Och då blir bara allting mycket jobbigare. Som ni vet, alltså jag har sömnproblem. Och det är liksom så här, det kvittar vad jag gör. Ingenting blir bättre. Alltså det vanligaste som händer för mig är att jag har ganska svårt att somna. Men jag somnar. Men runt 2-3 tiden vaknar jag. Och sen kan jag inte somna om. Det går inte. Oavsett hur jävla trött jag är så kan jag inte somna om. Och så är det liksom så här. Jag har ju mitt alarm på 8:00. Det är då jag vill gå upp. Men de senaste dagarna har jag inte gått upp. Utan jag har bara legat i sängen. Antingen bara typ stirrat i taket. Eller legat och kollat på TikTok-videos eller YouTube-videos. I vanliga fall när jag liksom har motivationen till att göra saker så kan jag ändå gå upp tidigt på morgonen, oavsett om jag har sovit eller inte, för att då är jag ändå motiverad till att jag ska göra det här, jag ska få det här gjort, jag måste få det här gjort. Och då är det liksom det som driver mig, även fast jag är fett jävla trött för att jag inte har sovit på hur länge som helst. Men det funkar ändå liksom. Men nu när jag är inne i en sån här jävla dålig period, det enda jag kan tänka på när jag ligger där, för jag är liksom ingen morgonmänniska, jag är jättetrött på, alltså när jag vaknar. Har alltid varit, kommer alltid vara liksom. Men det enda jag kan tänka på just nu är bara, jag kommer inte kunna göra någonting jag tycker är kul. Livet suger. Jag har ingenting att se fram emot. Skitsamma om jag får gjort det jag ska få gjort idag. Jag kan skjuta på det, jag kan skita i det. Jag orkar inte göra det. Det är liksom det enda jag tänker på. Och då är det väldigt svårt att
komma upp ur sängen. Jag vet inte, om jag inte går upp klockan 8 så är typ hela min dag förstörd. Och jag har ganska svårt för att så här, från att jag typ känner att jag har förstört hela dagen och försöka vända om det till att göra det, att jag fortfarande har mycket tid den dagen att göra saker, det är jättesvårt för mig. Så jag mår typ bara dåligt över att jag inte gick upp när jag väl skulle. Så blir det liksom bara så här en ond cirkel under hela jävla dagen. Och jag är liksom, alltså jag är bara så himla trött och åkeslös och jag vet inte, alltså det är väldigt tråkigt att liksom så här bara gå runt och bara veta att ingenting, alltså jag har ingenting att se fram emot. Allting som jag hade planerat att jag tänkte jag ska göra kan jag inte göra. Så det, jag vet inte, jag är bara inne i en jättedålig period där jag är ganska nere och ganska negativ. Jag bara så här väntar på att någonting ska förändras, att någonting nytt händer. Så vi får se hur länge det håller i sig. Och som sagt, jag tänkte att jag skulle ta en paus i att inte blogga. För att jag vet att mina vloggar blir inte roliga när jag mår så här. Men sen samtidigt ska jag bara så här inte lägga upp någonting typ på en månad. Och sen komma tillbaka som att ingenting har hänt. Det känns också jättedåligt. Och jag mår typ dåligt över att jag ljuger för er. Och låtsas som att allting är bra när det inte är bra. Och jag tycker att det är viktigt att man också visar att man kan må dåligt och bra. Och man är inte alltid motiverad. Och man orkar inte alltid göra allting vad man ska göra. Och att det liksom är okej. Jag ska göra matlådor idag. Och det blir nu typ det enda jag gör idag. För att det kommer ta jättelång tid. För som sagt, jag ska ju göra biffar. Men jag orkar inte ställa mig med det riktigt än. Så jag ska bara få på mig lite hudvård. Och så tänkte jag att jag bara skulle spela lite Sims. Jag har faktiskt haft ganska roligt med det på senaste tiden. Alltså jag tror nog aldrig jag har spelat alltså så mycket. Jag spelar inte jättelänge. Jag sitter liksom inte, oftast inte flera timmar. För det har jag inte riktigt så här. Tycker inte det är kul så länge. Men jag har nog aldrig spelat så här mycket som jag har gjort på den senaste tiden. Men jag tycker det är ganska skönt ändå att bara sitta där och hålla på med det. Och inte tänka på något annat. Och så brukar jag titta på. Antingen så tittar jag på YouTube-videos samtidigt. Antingen på typ Sims-videos. På folk som bygger och sånt här. Eller så tittar jag bara på vloggar och annat som jag liksom tycker är intressant. Eller så kollar jag på Desperate Housewives. Och det har faktiskt varit ganska skönt och avkopplande att göra det. Vilket härligt väder, alltså solen lyser så himla skönt. Och den lös in så himla fint här i vardagsrummet. Och det var faktiskt, alltså ute på balkongen, där är ju ungefär samma grader som det är utomhus. Men när man står så i solen, alltså man hade kunnat sitta där ute och bara chilla. Om vi hade haft möbler där, vi säger, det har vi ju inte. Då får det faktiskt vara dags för mig att göra biffarna. Jag tänker att jag får börja med att skala potatis. För att det kommer ta ganska så lång tid. För att jag ska skala väldigt, väldigt, väldigt många potatisar. Alltså jag ska ju göra jättemånga matlådor. Jag ska ju göra matlådor så att vi har att äta nu de kommande dagarna. Men sen så vill jag även frysa in lite, som jag sa innan, till såna här dagar där man, jag pallar inte laga mat. Men då har man en portion i frysen. Och det är guld värt. Jag tror faktiskt jag har visat innan på min kanal hur jag gör biffar. Men alltså det är väldigt enkelt. Till vegobiffarna så använder jag formbar färs. Jag tycker den fungerar bäst. Så det är ananas formbara färs. Det är så enkelt att göra köttbullar och biffar och det här. Det är lättare att forma de här än vad det är att
forma köttet. Det håller ihop jättebra. Alltså skitbra om man vill göra köttbullar eller biffar. Sen så brukar jag alltid ha i ströbröd. Och så brukar jag ha i mat. Sen de som jag gör av kött, där har jag i ägg för att binda ihop det. Och sen så brukar jag krydda med svartpeppar, salt. Det är typ det. Alltså vi får faktiskt avvakta lite här för att, lite problem. Sebbe har startat diskmaskinen. Han städade undan här lite, satte in all disk och sånt här. För att jag skulle ju ta matlagningen. Så delade vi upp det lite så. Men, han har satt in den stora kastrullen. Han har satt in min kniv. Han har satt in min skärbräda. Så jag får faktiskt... Får lägga tillbaka grejerna så får jag göra det här senare. Men potatisen är skalad i alla fall. Den borde vara färdig snart. Nu är jag nästan färdig med vloggen som jag har suttit och hållit på att redigera. Och diskmaskinen är klar. Okej, nu gör vi försök nummer 2 med matlagningen. Jag fick också ta 2 kastruller för alla potatis fick inte plats än. Nu så ska jag hacka upp löken i små bitar. Jag häller ut färsen i en stor skål så att det ska bli lättare att blanda ihop allting sen. Sen så häller jag i all löken som jag hackat upp och så smaksätter jag med lite soja. Jag smaksätter med salt, ganska mycket svartpeppar. Jag häller i ströbröd och sen så häller jag även på lite grädde. Allt det här blandar jag ihop och det här är lättast att göra med händerna faktiskt. När allt är ihop blandat så gjorde jag ganska stora bollar. Jag tycker det är lättast att först rulla ihop ungefär lika stora bollar och sen när man väl ska göra biffarna så bara man plattar ut dem och steker dem. Jag gjorde faktiskt köttbullar till Sebbe istället och jag har lagt ut dem på en plåt så ska jag göra dem i ugnen och sen så tänker jag att jag bara steker dem lite efter att jag stekt mina biffar så att de får lite färg. Jag är alltid så här jätteparanoid när jag tillagar kött för att kött behöver ju bli tillräckligt tillagat, annars kan man bli sjuk. Så är det ju inte med vegogrejer så att det är mycket lättare att laga vego liksom för att man behöver inte hålla koll på att det ska stekas här länge för att bli genomstekt och bla bla bla. Så att jag är lite rädd när jag steker biffar, köttbitar, köttbullar och sånt här så att, alltså att det inte är genomstekt. Så jag tycker det känns säkrare att göra dem i ugnen först så att de blir tillagade och sen får de få färgen i stekpannan. Ja, vad är det? Du skriker så mycket! Du skriker hela tiden, va? Det är Selma som skriker! Nu när jag väl skulle steka biffarna så tyckte jag att de här var lite väl stora så jag delade faktiskt de här bollarna på hälften och plattade till och stekte. Nu är det dags att göra gräddsåsen och det här är superenkelt. Det här är ett litet recept som jag kom på någon gång när jag gjorde köttbullar. Och jag använder grädde, mjöl och det är viktigt att blanda ihop grädden och mjölet så det inte är några klumpar. Sen så smaksätter jag med soja och med kantarellfond. Det här ska bara få koka upp och bli lite tjockt. Här är köttbullarna som har varit inne nu. Nu så ska jag bara steka dem lite här så att de får lite fin yta. Och jag har hällt över min sås i den här skålen. Brunsåsen som jag ska ha, eller gräddsåsen. Och sen Sebbe ska göra sån här färdig gräddsås. Jag kommer att sitta här, jag kommer att skratta. Här har vi slutresultatet. Och där är Sebbe. Han har ju köttbullar. Det hände en olycka. Men det är bara här. Ja, men... Nej, Sebastian, på hela ljusen och allting. Vad tror du det var meningen, eller? Det ser ut som att du bara slängde glaset. Fuck you. Åh, nej. Åh, nej, på den? Oj, hela golvet.
Färs. Det var ju inte så mycket dricka. Hey, what the fuck? Kan du låta på den på hans sida? Tell them we have looked at them to purpose. Det var inte svårt här. Hur fan har du bara åkt igenom? Nu kan jag vara god och skriva några ärligt. Nice. Så nu har vi städat upp och vi har hängt upp tvätt. För den blir färdig. Så nu så ska vi bara göra matlåda. Det här luktar för jävla äckligt inne. Nej, det luktar ju köttbulla. Ja. Ja, så du hade kanske haft en extra tatsvarig. Gud, vad skönt. Matlådorna är färdiga. Vi har hur mycket som helst i frysen. Vi har städat köket. Vi har slängt alla soporna. Jag trodde inte att vi skulle få någonting gjort överhuvudtaget idag. Men vi har ändå hunnit med en del. Nu blir det lite mer Sims. Jag håller bara på och vädrar hela lägenheten. Du har öppnat i balkongen, öppnat fönsterna på balkongen. Öppnat alla fönster i lägenheten så att matdoften försvinner för att det luktar bara köttbullar överallt. Även fast jag hade dörren till köket stängt när jag lagade mat så luktar det ändå som fan. Och jag hatar matos. Inte den äckligaste doften för det är nog svett. Men matos är också jävligt äckligt. Under tiden som spelet håller på att startas, alltså det tar så lång tid, så ska jag bara fixa en liten grej. Jag har fått en finne där och här. Jag ska bara ta lite sån här drying lotion. Hej! Hej! Jo! Oj, vi glömde sätta tillbaks denna ju. Ja, är det därför du är arg? Är det stökigt i din lägenhet? Ja, sätta den här. Så. Hej! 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 Hon har sovit hela dagen. Vi har inte sett henne förrän nu på kvällen. När vi faktiskt fick leta efter henne. Så jag fick kolla om hon låg under sängen. Vilket hon gjorde. Selma är där uppe. Så hon vill också gå dit. Men jag tror inte hon kan hoppa upp där. Oh shit. Kolla! Så söt! Hej Siri! Hej! Sebbe, kolla nu. Det borde du inte. Vad fan? Sötisarna. Jag ska faktiskt ta lite chips. Vi var på ÖB och då hittade vi lite snacks. Och det är ju fredag idag så det blir lite fredagsmys. Jag har inte testat de här. Sötpotatischips. Sour cream and onion och de här var veganska. Jag tror att de här är väldigt goda för jag gillar sötpotatis. Här har vi. Din katt tramsar. Hon vill inte bli kammad. Selma. Selma vill absolut inte bli kammad idag. Oj, nej. Varför går du in i duschen? Vad fan? Ett jättetips är
den här CeraVe's Moisturizing Lotion. Den här använder jag faktiskt både i ansiktet och på kroppen. Och jag älskar verkligen att ha en sån här två i ett. För då behöver jag inte köpa både en ansiktskräm och en kroppskräm. Och jag tycker om den här för att den är väldigt återfuktande. Men den är ändå liksom inte så här tjock och fet. Ibland kan jag känna särskilt på kroppen. När jag använder såna här jättefeta krämer som är till för väldigt torr hud. För att jag har väldigt torr hud. Men ibland kan jag känna att jag får lite finnare av det. För att jag har ju lite finnare och sånt här på ryggen. Men det upplever jag inte alls när jag använder denna. Jag ska titta på lite Desperate Housewives. Och sen så ska jag faktiskt ta och försöka somna. Och det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Även fast det har blivit som det har blivit. Ni får ha det jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.